Full fart framåt gällde, men ingen huvudlös offensiv. Ironiskt nog var de bara en skalle från ett tidigt 1-0. Anders Svenssons tunga skott. Lazios Fernando Muslera med tur och skicklighet. Elfsborg hade att vända 0-3. Emir Bayrami var inblandad i mycket. En satsning som plötsligt gav kontringslägen för italienarna. Som var riktigt nära en knockout här. Anfallaren Rocky tryckte till. Ante Kovic skulle få se en uppföljare. Och Rocky 2 var en riktig rysare. Ett Lazio-mål hade tvingat hemmalaget att göra 5. Elfsborg hade svårt nog att göra 1. U21-stjärnan Bayrami på nytt. Elfsborg kom ofta fram via kanterna. Backen Mattias Florén, Stefan Ishizaki och Daniel Mobeck. Uruguayanen Muslera storspelade. Det var frustrerat före paus. Och direkt i andra fortsatte chanserna komma. Ishizaki lär gräma sig över det här. Ett byte i paus, ut med James Keane, in med ännu en U21 profil. Danny Avdic fick drömläge per omgående och skulle få en ny chans. Och den här gången fanns precisionen där. 1-0 på inlägg från U21-kompisen Bayrami. Två mål till krävdes och Lazio tappade försvarskraft. Serbiske landslagsbacken Kolarov utvisad för en ful tackling på Bayrami. 82 minuter spelade, Lazio med 10 man, än mer satt under press. Inhopparna Daniel Nordmark och Pigge Avdic försökte, men det var för mycket att ta i kapp. Det var årets dystraste segrare på Borås Arena, förlust 1-3 total och ännu en svensk Europamiss.